Okej, alla står... Åh, herregud! Åh, herregud vad coolt. Okej, har alla samlats utanför klocktornet som är med i den här matchen? Ja, ungefär. Okej. Kan ni ställa er så fint i en ring där som ni kan? Jag råkar få en skar. Okej, nu kommer jag spränga er. Är ni beredd? Vänta, jag har explosives! Jag har explosives! Nej, du kastar en granat! Det är jag! Jag har explosives! Nej, du kastar en granat! Det är jag! Ja! Nej, nu är det någon som skjuter! Vad gör du? Kolla! Jag är bäst! Vi behöver mer folk! Vad gör du? Vad gör ni? Jag springer! Kom igen nu! Jag har 22 kills, jag är bäst! Hallå Tape, är du klar eller? Nej, inte än. Åh! Det här är sjukt. Åh, granat. Jag har 9 granater. Nej! Nej, de skjuter! Stoppa han! Jag kastar granater nu. Jag får 11 kills. Det är enkelt. Wah! Nej. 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 Alla linar upp borta vid klocktornet. Är ni beredda? Ah. Och Johan. Men du skojar med mig. Fasen också!